För det första, ni får ursäkta mitt ansikte. Jag ser ut som en darttavla. För att här har jag en finne. Här har jag ett finne som... Där. Överallt. Och ni får ursäkta stöket, jag ska städa. Så don't... Ja. Jag kom hem igår. Idag så var jag hos... har jag sagt hej? Skitsamma. Idag var jag hos... allmänpsykiatrin. För jag skulle... prata om massa skit och sen mina mediciner. För att som ni... de flesta som har följt oss ett tag vet så... hade jag sertralin, antidepp, hjälpte inte med ett piss. Alltså jag mådde typ sämre av dem, helt ärligt. Det är så här, jag slutade ta dem för det. Så här, varför ska jag ta någonting som gör att jag mår sämre när det ska göra att jag mår bättre liksom? Så jag bara fuck det här och slutade. Och det var liksom flera månader sedan jag slutade med den. Och sen under den tiden har jag inte haft någon liksom medicin för mitt mående förutom behovsmedicin, typ Lergigan. Men jag har liksom inte haft någon som jag ska ta regelbundet varje dag. Men nu fick jag sån här stämningsstabiliserande medicin istället, för att mitt mående är ju inte stabilt. Alltså det går ju liksom ding, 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 varje dag. Så att nu hoppas jag att det ska bli lite mer stabilare kanske. Det är också med den medicinen jag fick så att man märker inte av effekten på en gång. Det kan ta ett tag. Men det skiter jag i. Det får ta den tid det tar. Så att ja. Så att. Och ni har inte sett mig, eller ni kanske har sett de här videosarna som Jules har laddat upp, de här som var från Nynäshamn och så, och lite torsliga, alltså gamla videos. Annars har jag inte varit med, eller det kom ju upp en video när jag och Elin piercade oss, men ja, jag var inte hemma då. Och just det, på tal om piercingen, idag är det exakt 2 veckor sedan jag gjorde den, så att det är inget problem med den längre. Jag kan äta vad jag vill, jag kan göra vad jag vill, alltså den stör inte mig längre. Alltså tungan är inte svullen eller så längre. Det är bara det att nu, som jag sa i piercing-videon tror jag, att nu när den inte är svullen längre så är ju staven i vägen. Det är därför man ska byta till en kortare. Så jag funderar kanske på om jag ska skriva till dem som gjorde piercingen och bara, måste jag verkligen vänta 2 månader för att byta? Man kan kanske få en lite kortare i alla fall. Det finns ju olika storlekar. Så bara, kan jag fixa det nästa gång jag är där nere i södra Sverige så att säga. Det känns som att jag är där 24/7. Och nu ska jag gå och logga in på Star Stable, för jag saknar Star Stable. Spelat det på... alltså jag vet inte vad jag tänkte säga, men... så det... nice. Sen det finns jättemånga olika tungpiercingar man kan byta till. Det finns alltså, någon gång kommer jag köpa en sån som är med en tablett. Ni vet, det är så att man har en tablett på tunga. Tycker det är lite mood. Nej, men jag tycker det är lite coolt. Fast det är ingenting man vill kanske ha hela tiden. Det kanske man vill ha när man ska vara lite rolig. Något gick fel i uppdateringen av launchen. Vad är det här nu? Kan jag inte spela Star Stable igen? Måste jag uppdatera någonting? What is this? Vad är det här? Ha? Huh? Alltså kan inte jag logga in på Star Stable och kommer börja gråta? Nej, men jag tror bara när jag ska byta till en kortare stav, jag tror jag bara kommer ta en vanlig silver, eller kanske typ en så här silvervitaktig, typ lite så här grå. Det är fint. Jag vet inte, vi får se, ni lär få se det också. Sen vad mer har hänt? Bajsgöv. Typ ingenting.
Jag har... ont i mina armar idag. Som bara den. För igår när jag skulle hem, alltså jag skojar inte, min påse gick sönder. När jag hade gått typ 5 minuter, så det var inte att den gick sönder halvvägs eller någonting, utan den gick verkligen sönder precis i början. Och jag hade inte hunnit gå tillbaka och byta påse, för då hade jag missat tåget. Så det är så här. Jag fick liksom bära påsen. Den var svintung hela resan. Eller jag bar den ju inte när jag satt på tåget och så. Men alltså jag tror inte ni fattar. Jag menar om jag är... Alltså för en vanlig människa kanske inte det är jobbigt. Men alltså mina armar är det svagaste på hela min kropp. Jag har ingen armstyrka. Så jag har träningsverk. Mina armar är sådär. Jag kan inte sträcka ut dem för det gör pissont. Men ja, jag ska typ äta någonting nu. Min mage är hungrig. Sen, alltså det känns som att det är någonting mer jag skulle prata om. Oj. Uppdatering kanske om så här sos-grejerna och så. Som jag har sagt, eller jag vet inte som jag har sagt det. Men om Jules har sagt det heller, att jag är i kontakt med SOS för att jag ska försöka få en stödlägenhet. Och det sa också hon psykologen eller doktorn där idag, att hon skulle också ringa SOS och försöka trycka på det. Så att ja, imorgon är det 1 februari by the way. What? Ja, det går mot vår. Alltså jag vill ha vår, jag vill ha sommar. Jag mår skit på sommaren, men jag vill ändå ha sommar. Jag får typ såhär sommardepression. På vintern mår jag bra. Jag kan inte säga att jag mår bra den här vintern, men det har ju varit lite turbulent om man säger så. Men om mina mediciner hjälper kanske jag inte får en deprimerad sommar. Då kanske jag kan leva mitt liv och ha en rolig sommar för en gångs skull. Så nu har jag fått en innebrännare här också, precis på kanten, och det är svinont. Och... massa sånt. Just, jag måste visa er en sak. Som jag fick av Elin. Kolla på det här. Det är Jimin, som ni kanske ser från BTS då. Jag fick den av henne i julklapp. Det är det gulligaste jag sett. Ja, det är BTS då. Ni kan inte ha glömt att jag var beroende av BTS när jag var typ 14. Jag älskar fortfarande dem. Fett när jag sa hela kollektionen, alltså alla. Men... och håret är liksom... okej, den är jättesöt. Du får stå där. Så. Så att... ja. Ja. Vad ska man säga? Inte. Tack för att ni kollar. Alltså det känns verkligen som att jag har glömt någonting jag skulle säga. Men jag tror typ inte. Nej. För jag gör ett avslut här. Så ses vi säkert. Jag är inte med så mycket här längre. Men jag kommer inte dö liksom. Så att. Ja. Ha det jättebra. Och så. Så hörs vi. Hej då.